Roy och Roger! Men hallå där! Jag är på Aston Hill ute på Lidingö. Det är här jag ska praktisera idag. Det ska bli mycket spännande. Och mycket spännande blir det mellan Arsenal och Liverpool. Vilken match! Vilket härligt Mario match kupongen börjar med. Hörrni, på de 5 senaste matcherna mellan lagen i ligan har det blivit 27 mål. Kryss i utgången, men vi återkommer. Nu ska vi jobba. Kom, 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 kom. Cardiff mot Leicester. Det är sorg i Leicester. Frågan är hur laget kommer att reagera på den tragiska olyckan förra helgen. Jag sätter dock en empati tvåa i utgången. Men gardera med etta. Ahoy! Everton mot Brighton, hörni. Brighton har 3 raka 1-0-segrar. Everton hade 3 raka segrar innan torsken på Old Trafford i söndags. Men Everton har Ylfi Sigurdsson. Islänningen har redan gjort fler mål den här säsongen än han gjorde på hela förra. Han avgör etta. Vad är det här, Tom? Tom, ska du bara dricka te? Tom! Hörrni, Newcastle mot Watford. Benitez gäng är fortfarande utan seger. Detta är den sämsta säsongstarten någonsin i den högsta serien för Newcastle United. Mm. Dessutom, hörrni, har de släppt in 6 mål. Hör, 6 av 14 mål på fasta situationer. Och då är inte straffar inräknat. Mm. Här tar vi ett kryss. Men någon gång måste första segern komma, så neta utgången. Det här är Tom Harris! Tom Harris! Han är från York. Har du varit i New York någon gång? I have, yeah. Vad är bäst? A couple of times. York, of course. Vad är det bästa med York? Well, inte det fotbollen då? Nej, certainly not. The people, the food. Why is the people so good? I don't know, we're all friendly from the north of England, isn't it? You're one of our fan over the pool. Yeah, I'm not entirely sure. What are you doing? I'll put you in the spotlight. Yeah, okay. Well, you've got the wrong tools for the job here. We thought we were going to mount the carburetors on this. Phone. How much is this car worth? Well, not a lot in this condition. No. But we'll see. We'll see. Det ser väldigt svårt ut det här jobbet du gör, Tom. Well, it looks more difficult than it is actually. I need to remove this. So I need to get some extra tools. Okay. Ja, det är svårt det här. Mycket svårt. Och apropå svårt, West Ham United mot Burnley. Förra veckan mot Leicester så saknade West Ham halva A-laget drygt på grund av sjukdomar och skador. Mm. Arnautovic var inte med, Carroll var inte med, Lanzini var inte med, Obiang var inte med, Jarmolenko var inte med. Och dessutom så blev Mark Noble utvisad och han är avstängd idag. Har du stängt av strömmen? Yeah. Så vi tar ett kryss i utgången här. Tyst, du pratar inte så mycket, du ska jobba. Kryss i utgången! Men gardera med en etta. What do you think about Newcastle? Newcastle? Is that a good village? Yeah, it's a good crack. People are friendly. How about Ipswich? Ipswich? Never been. Well, you should go there. Very beautiful. Yeah? I think so. Yeah. Blackburn, Queen's Park Rangers. What's your prediction? Blackburn. Mm-hmm. Of course. Mm. Because they are northern. Yeah. Men nu är det så att Queen's Park Rangers har förvandlats till en segermaskin. Så vi går på en tvåa i den här matchen. Det är en liten chansning, men vi går på en tvåa här. Går det bra för oss? Not really. Tom Harris, är du släkt med Harris managern i Millwall? I'm not. Are you sure? Yeah, well, I'm not sure. Vi har ett London derby. Det är Brentford mot Millwall. Brentford är ju väst, vet, nästan vid Heathrow. Yeah. Och Millwall, det är de där tuffa grabbarna nere i sydöst. Vilka tror du? Millwall. Tror du det? Millwall vinner ju aldrig på bortaplan. Nej, det går inte, vet du. De har inte vunnit nu på bortaplan. Så därför tycker jag vi sätter ett litet kryss i den här matchen. Okej, okay. That sounds good. Kryss. Nu går det bra. Nu går det bra, Tom. Bättre och bättre dag för dag. Yeah. Hörrni, den här bilen är värd 8 miljoner. Då ska ni veta att det är hela 15 miljoner på jackpot. Så man kan köpa 2 sådana här bilar om man vinner. Mycket bra. Oj, oj, oj. Det här var besvärligt. Tom! Yeah, can you reach the bolt from there? It's difficult. It's difficult. But I'll tell you one thing.
Ipswich, Preston. Ipswich har fått en ny manager. Paul Lambert, skotten. Du vet han som tog Borussia till Champions League-seger som spelare 97. En klok mittfältare. Nu ser vi ljuset i tunneln. Preston brukar vi slå. Och så har de inte svunnit på bortaplan heller. Så att här kommer säsongens första seger på Portman Road. Där satt skruven också. Ja! Hey, more work and less football. You're here to try and learn about fixing cars. Okej, men då kan jag bara säga att Nottingham Forest, Sheffield United blir en tvåa. Här vinner topplaget. Jävlar, nu förstörde jag din... Don't worry about that. Those things are about, well, as old as you. Oh, fuck. Tom, tea and biscuits. Well, look, this is an English workshop. Aha. Yorkshire tea. If Yorkshire tea see this, I think they should send us 1,000 bags for free. Ja. Oh. Sure. Och det finns bara att köpa i Yorkshire. Det kan man inte köpa i Sverige det där. Nej. Kan man det? You can at the English shop in Södermalm. Aha. Det tar jag lite tea time. Är det okej? Kör på. Thank you very much. Thank you. Oh, that looks very, very milk, good. Of course. Milk, yes. Yep. Yeah. Cow milk from Yorkshire. Honey, Sheffield Wednesday mot Norwich. Sheffield Wednesday har vunnit två säsonger i följd hemma mot Norwich med 5-1. Och det spelar ingen roll att de där kanariefåglarna twittrar och kvittrar och kittrar och har sig. Det blir en etta här. Etta i stålstaden. Här där är ju igen. Oj! Han är från Holland förresten. What's your favorite Dutch football player ever? Johan Cruyff. Nej, Bergkamp, like, yeah, Johan Cruyff. Oh, yeah, you worked on Johan Cruyff's cars. Yeah. Han har arbetat med Johan Cruyffs bilar. How were they? Yeah, they were good. He had a Mercedes, and when he traded it in, Italian football player Rossi. Rossi, Paolo Rossi. Paolo Rossi. He came all the way from Italy just to buy Johan Cruyff's car. Paolo Rossi, skyttekungen från VM 82, köpte Johan Cruyffs bil. Jag menar, det kan hända vad som helst i den här tipsen. Vilket jäkla skog. Wow! Stoke mot Middlesbrough. En speciell match för Boroughs manager Tony Pulis som tillbringat över ett decennium som manager för Stoke City. Och vad är det vi brukar säga? Släkten är värst. Tvåa! Hey, Tom, visste du att Middlesbrough ligger i Yorkshire? Ja, jo, det gör det. Derby County, Birmingham City. Derby County är svårslagna. Birmingham City har fyra raka segrar. Mm. Jag tror att det blir ett kryss här. Och apropå kryss, vi är framme i match 13. Vad blir det i match 13? Jo, alltid kryss i match 13. Alltid kryss i match 13. Alltid kryss i match 13. Bra grabbar. Bra grabbar. Du är... Tom, ja. Är det aktuellt för mig att kunna jobba lite extra här? To be honest, I think you make a better football pundit than a mechanic. So, yeah, we won't miss you here. Ja. But, jag är rädd för det. Ja. Jag är rädd för det. Ja, det var trevligt ändå. Det var trevligt It ändå. It was very nice to have you here. Ja. Ja, det gick ingen vidare. Det kanske går bättre på tipsen. Ska vi se så att inte hela overallen sprakar. Kommer den rulla? Özil, det vill du ju sälja för en vecka sedan. Kör vi! Våran producent älskar Özil och Arsenal. Åh! Så har vi den vanliga matchen mellan Arsenal och Liverpool. Mm. Vem minns inte Robbie Fowlers hattrick mot Arsenal 94. 4 minuter 33 sekunder. Vilka målskyttar! Vilka målskyttar! Det är Salah, det är Mané, det är Firmino, det är Aubameyang, det är Lacazette och några vill ha med Özil också. Jag tror ändå Liverpool vinner. Jag går på tabellen här. Om jag ska gardera så garderar jag med en tvåa. Men jag tror att det blir kryss. Ja, så får det bli. Kryss i utgången, garderar jag med tvåa. Nu har jag varit ännu längre än den första gången som jag höll på. Men jag gör så här ändå. Ja, så att det verkligen blir tydligt det här. Tryckningsvänner, grundraden är satt. Var sitter era garderingar? 15 miljoner i jackpot. Och så har vi tips SM. Glöm inte det, Kapten Holmgren. Kolla. Hej, hej.